skrivit boken Tjock. Yes. Och ikväll ska vi snacka om att vara tjock. Vi ska prata om internatskola för feta barn. Vad tycker du om en sån idé? Jag är väldigt skeptisk till den idén. Varför då? Därför att jag tror att de här barnen utsätts för ännu större påfrestningar, eller vad man ska säga. Så du skulle inte utsätta för idag. Du skulle inte själv vilja gå i en sån här skola? Definitivt inte. Du har dotter? Mm. Skulle du vilja sätta henne i sån? Nej. Nej. Bestämda åsikter. Varsågod och slå den ner, Jenny. Tack. Vi ska som sagt prata om detta med internatskola för feta barn lite senare i debatt. Och ni som finns med oss framför apparaterna, glöm inte att tycka till under programmets gång. Ni kan gå in på vår hemsida och göra er röst hörd. Ni kan också, om ni har en mobiltelefon till hand, så kan ni smsa åsikter rakt in i programmet. Mycket välkomna hit. Ja, idag kan vem som helst ladda ner vilken skiva som helst från nätet. Gratis dessutom. Och skivindustrin förlorar förstås miljontals kronor. För vem vill betala 190 spänn för en CD när man kan ladda ner en alldeles gratis utan att betala en enda krona från nätet? Det är samma skiva dessutom med lika bra kvalitet. Nu rasar striden om rätten till musiken. Ska vi ha en allemansrätt där piratkopiering är tillåten? Eller är det så att det är musikbranschen som ska ha rättigheterna och tjäna pengarna? Detta ska vi diskutera här ikväll. Anna König, ska vi börja med dig? Som du är med i MUFs förbundsstyrelse, alltså Moderata ungdomsförbundets förbundsstyrelse. Vad säger du om piratkopiering från nätet? Vad skulle du vilja beteckna det som? Jag tycker att det är moraliskt fel, därför att jag anser att det kränker och hotar äganderätten. Äganderätten är ju på något sätt förutsättningar för människors frihet och möjlighet att skapa. Och jag tycker också att film, musik och litterära verk i lika hög utsträckning ska skyddas av äganderätten som fysiska ting. Är det stöld att ladda ner en låt från internet? Utan upphovsrättsmannens tillåtelse skulle jag säga att det är lika moraliskt fel att ladda ner en låt från nätet utan upphovsrättshavarens tillstånd som att stjäla en CD eller DVD skiva från butik. Rasmus Steicher, du har startat något som heter Piratbyrån. Ja, inte bara jag, det är ett gäng. Ja. Ja. Och ni bygger på att just ladda ner musik från nätet. Ja, vi resonerar så här att det finns ju miljontals människor som redan idag skapar sig fri tillgång till musik och så vidare på nätet. Och ingen har riktigt fört talan för den här informella mångmiljonrörelsen riktigt. Men vi är ju för piratkopiering och tycker det är något bra, och vi tycker att det måste komma igång en rejäl diskussion om alternativ till upphovsrätten. Vad är själva vitsen med det här då, att piratkopiera musik på nätet? Ja, fildelning är ju, precis som du just sa, en överlägsen distributionsform. Vi tycker att skivbolag ska inte klamra sig fast med statens hjälp i en bransch som håller på att springas i kapp av den tekniska utvecklingen. De ska inte komma och kräva att staten ska införa lagar som skyddar deras vinster, så som protektionister alltid gjort, utan vi vill bejaka den nya tekniken som kan sprida musik till fler och hitta alternativa sätt. Skivbolagsdirektörerna har tjänat för mycket pengar? Definitivt. Ni lär ut på er hemsida hur man laddar ner. Visst. Är det rätt att göra det? Ja, det tycker vi. Ja, okej. Okay. Då ska vi höra med Hasse Breitholtz. Du är en av dessa skivbolagsdirektörer. Du är en veteran i musikbranschen. Vad tycker du om att man, när man laddar ner musik från nätet? Ja, om det är legalt så är det bra. Är det illegalt så tycker jag absolut inte om det. Det är som Rasmus och hans kompisar. Nej, jag kan inte hålla med om det. Jag tycker att det är självklart att lika väl som programledare i tv vill ha lön för sitt jobb, så vill artister, musiker och även de som satsar pengar i det tjäna pengar på att utöva sitt yrke. Och det gäller naturligtvis också de här människorna. Så det här slår undan benen för hela musikindustrin då på sikt? Ja, jag tror att musikindustrin kommer att hitta ett sätt ur den knipa som man befinner sig i. Jag tycker också att musikindustrin har varit väldigt långsam i att anamma en ny distributionsform som är fantastisk jämfört med hur det har varit tidigare. Men man måste slå back här, alltså man får inte låta vem som helst kunna ladda ner vad som helst. Om man betalar så får vem som helst göra vad som helst. Om man inte betalar så får man inte göra det. Det är väldigt enkel delningslinje. Dennis Lyxén, musiker. Jo. Du är med i någonting som heter International Noise Conspiracy. Jo. En riktig stjärna med andra ord. Tydligen.
Vad säger du då om alla dina fans laddar ner din musik på nät istället för att köpa skivorna? Det är fantastiskt. Jag tycker att det är jättekonstigt att skivbolagen går ut och helt plötsligt är någon slags intresseorganisation för musiker. Det är samma skivbolag som de signar oss, ger oss så dåliga dealer som möjligt, ser till så att de får så mycket pengar som möjligt, och helt plötsligt ska de skydda oss genom att värna om det här. Men slår det inte undan fötterna för din egen försörjning då? Nej, om folk inte köper dina skivor? Att jag håller på med musik och min försörjning är ju faktiskt, jag håller inte på med musik för att tjäna pengar. Eller för att, du vet. Det var inte därför jag började med musik. Så att jag tycker att istället för att prata om att man slår undan benen. För jag menar, det är kanske 600 människor i Sverige som lever på att sälja skivor. Alltså artister och musiker. Och jag gör det definitivt inte. Jag lever på att spela live, på att kanske sälja en t-shirt, på att människor stödjer oss på annat sätt. Och det är det jag tycker att vi under de produktionsförhållanden som råder nu är vi mer eller mindre tvingade att signa till skivbolag och få dåliga dealer för att våra skivor ska komma ut i butik. Men de musiker som inte kan sälja t-shirts och ja, men det är ju nästan alla. Det är nästan alla musiker. Och att de här skivbolagen helt plötsligt värnar om dem, det är ju faktiskt inte sant. Jag vill ju istället se att vi kan hitta alternativ till hur vi ska kunna försörja oss som musiker. Till exempel kanske medborgarlön eller gratis replokaler, gratis studioinspelningsmöjligheter. Om nu skivbolagen är så intresserade av musiker, då borde de ju kolla upp sådana möjligheter istället. Du, är bara en fråga som kanske verkar konstig för dig, men om Bob Dylan inte hade tjänat ett öre på sina plattor utan att tvingas knega vid sidan av, tror han har gjort lika bra musik då? Nej, men jag tror också att nu pratar vi om någonting som hände för 30-40 år sedan. Vi måste också se till de nuvarande produktionsförhållanden, hur det ser ut nu idag. Jag menar, om 1000 människor laddar ner vår musik så kanske några går och köper skivan. Ganska många kommer på våra konserter, och att på så sätt, man måste se ett större perspektiv helt enkelt. Men då borde ju i så fall de som satsar pengarna på att spela in i musik få ta del även i konsertbiljetter och t-shirts som du säljer. Det vore ju rimligt i så fall. Eller ska någon satsa pengarna och någon annan ta hem? Ja, men det är väl det som att jag tycker att skivbolagen... Jag säger inte att det ska vara skivbolagen, men satsar pengarna. Alltså, ursäkta Hasse, men ni behövs inte längre. Nej, det är grejen. Att skivbolagen kanske håller på att ha spelat ut sin roll. Och det är klart att jag vill gärna ha en skiva. Jag är en sån kille, jag laddar inte ner så mycket musik för jag vill gärna ha en skiva. Men jag tycker däremot att vi kanske måste se oss över efter andra alternativ för musiker. Men det var intressant. Får jag bara fråga Hasse, Rasmus, när du säger Hasse behövs inte längre. Hur ska musikindustrin funka om inte vi ska ha skivbolag som gör plattor? Ja, skivbolag med flera sprider ju någon sorts myt om att det är så att upphovsrättsintäkter fungerar som någon sorts smidig lön för musiker. Att alla som gör musik får ett kuvert i hem då där man får en stadig inkomst. Nej, men det sprids en sån tanke. I själva verket är det ju så att upphovsrättsintäkterna kommer för de flesta musiker som överhuvudtaget får några långt efter att de har slagit igenom. De går i väldigt, väldigt hög grad till en liten grupp väldigt framgångsrika musiker. Det vill säga de pengar som blir över efter att musikförlag och skivbolag har kapat åt sig sin del. Och dessutom så gäller upphovsrätten i 70 år efter att musiken har dött, vilket är ju helt omöjligt att motivera annat än med att era företag suga ut pengar över att folk gör musik. Det är inte feudalism. Det är så att om du vill signa med ett större skivbolag så kan du göra det, och vill du inte göra det så kan du spela in själv och lägga upp musiken på nätet. Ingen hindrar någon från att göra det idag. Jo. Och ändå väljer väldigt många idag att gå till de etablerade skivbolagen för att förmodligen de tycker att det är en lättare sätt att få ut sin musik. Jo, det finns hinder. Det finns statliga hinder, och det är upphovsrättslagen. Om du ska ordna en konsert så måste du betala pengar till STIM som ska dela ut pengar till de artister som väljer att upphovsrättsskydda din musik. Vi har ju då monopol på musik i Sverige som gör att det i stort sett inte går att hitta andra vägar. Får jag bara fråga dig, Rasmus, kort. Hur går det till där för oss som är noviser på det här? När man kan ladda ner musik på nätet, hur går det rent praktiskt till att musiken hamnar på nätet? Det finns massor av sätt. Jag har själv ingen jättebra koll på hur hela kopieringsverksamheten ser ut. Det kommer ständigt nya program, nya nätverk. Men det handlar alltså om decentraliserade nätverk där folk som har en skiva kan göra om den till MP3-fil i sina datorer och sen starta ett program som gör att folk kanske på en annan kontinent kan ladda hem den musiken. Mm. Men är det inte rimligt att den som skriver en låt och spelar in den kan tjäna pengar och överleva och skriva en ny låt?
och spela in den. Är inte det rimligt? Självklart ska folk ges bättre möjlighet att skapa musik. Men om du men tar det gör man ju inte genom att ni musiken. Tar pengar från musikerna. Jag till exempel. Pengar, men... ni skivbolag. utan då är det till exempel Dennis idéer om att... Men gör det. Det är inget som hindrar. Det finns fritt fram. Sätt igång. Men det är det som är hela problemet. Att det finns ingen medborgarlön. Kolla på nej, för då måste någon annan betala din alla tusentals aspirerande musiker som tragglar på i replokalerna, som inte har några pengar, som inte kan signa skivbolag. De tjänar inga pengar på uppgifter. Ja, jag vill veta hur ni tänker er att de som inte har skivbolag ska klara sig. Det blir en rätt absurd tanke. Vem ska betala pengar? Alltså, får jag höra ska man då ha statliga subventioner och hur ska man avgöra? Ska staten då sitta och politikerna avgöra vem som... Ska man då se på vilka låtar är mest nedladdade och i sådana fall styra liksom subventionen efter det? Alltså upphovsrättslagen skyddar inte bara musiker då, utan det skyddar även författare, det skyddar producenter, konstnärer. Det vill säga att lägger man ner och väljer att investera sin tid och sitt engagemang och sitt intellekt i ett verk, då måste man också kunna skörda fördelarna och frukterna av sitt arbete och kunna leva på det. Jag tror inte vi hade kunnat sett så många fler skivor av Beatles till exempel om det inte hade funnits en upphovsrätt. Vad säger du om det, resonemanget, Rasmus? Som jag sa innan, det är inte så att de flesta musiker klarar sig på dessa intäkter. De allra flesta är tvungna att hanka sig fram på andra sätt. Och för de allra flesta som skapar musik idag så är det ett betydligt större problem att till exempel betala hyra till replokal eller att Arbetsförmedlingen vill tvinga en att söka skitjobb så fort man inte har någon spelning en månad. Det är ett betydligt större problem än att folk kopierar deras musik. Men Rasmus och Denne, vet ni att ni talar för musikerna i Sverige generellt? Det är inga musiker som vill komma hit. För inga musiker vill framstå som att du vet det enda de är ute efter är pengar. Och det är så enkelt. Jag menar, om vi kollar på den här rörelsen så är det ju faktiskt en rörelse som har kommit sprunget spontant ur folket. Det är folk som har kommit på det här utan vinstintressen, utan inblandning av skivbolagen. Och jag tror att det är därför så många skivbolag liksom flippar ur och tänker nej. Det är faktiskt inte vi som har kommit fram med de här idéerna. Vi har talat med folket, Dennis. Nu ska du få höra vad folket säger. Vi har nämligen varit ute på stan och hört vad människor tycker om det här att man kan ladda ner musik direkt från nätet. Jag tycker att det är bra att köpa skivor. Så får artisterna lite pengar. Skulle du göra det även ifall det kostade pengar? Nej, då skulle jag inte göra det. Ska du köpa CD-skivor istället? Ja, det skulle jag faktiskt kunna tänka mig göra. Ska jag utveckla det? Därför att då kan jag blanda mina egna skivor på de låtarna jag vill ha. Brukar du ladda ner musik från internet? Ja. Varför då? För att det är dyrt med CD-skivor. Väldigt dyrt. Om du var tvungen att betala för att ladda ner från internet, skulle du betala då? Det beror på om hur mycket det skulle kosta och så, om det skulle gå fort att ladda ner och så. Röster från stan det. Hasse, är det så att CD-skivorna har blivit för dyrade därför som människor laddar ner musiken direkt från nätet? Jag tror att det påverkar väldigt mycket. Om folk tycker att det är dyrt så kan jag argumentera länge som helst att det inte är det. Det hjälper inte. Folk tycker att det är dyrt så är det. Jag tycker jumpadoj är det dyra. Ja, men 190 kronor för en CD är rimligt? Om man tittar i produktionskostnaden, ja. Om man säljer 13 miljoner sådana, nej. Men om man säljer 25 stycken så är det en rimlig kostnad. Dennis, vad säger du? Är det rimligt att betala 190 kronor för en CD? Nej, jag tycker att hela resonemanget bygger på att om man ser på nedladdning, fildelning, så är det ju en relation. Alla som jag känner som håller på med musik laddar ner musik och man inspireras av annan musik. Och är man 15 år så man har inte råd att köpa mer än en eller två CD-skivor i månaden. Och det är ju en helt fantastisk möjlighet. Då jag bodde i Vännäs, då fick jag köpa två skivor på Vännäs Bok och Papper. Och man får inte så vitt spektrum på musik. Jag tycker att här ser jag att människor kan inspireras och utvecklas. Och man ser det som en relation mellan människor. Inte bara en relation mellan min musik och deras pengar. Inte en relation mellan döda ting. Utan här har vi faktiskt en relation mellan människor som interagerar på ett sätt som är inspirerande och kreativt. Mm. Rasmus, du inte bara insinuerar. Du säger ju att musikindustrin har tjänat allt för grova pengar på sina plattor. Är det här liksom ett sätt att ta hem på skivbolagen och att göra dem onödiga? Det kan det vara. Jag tycker det är intressant om man tittar tillbaka lite i tiden. För 100 år sedan så kom gramofonen. Då var det pianotillverkare och nottryckerier som gnällde över att detta skulle minsann se till att inga musiker kunde klara sig. Vi måste stoppa gramofonerna eller reglera det på något sätt. Annars kommer musikerna svälta ihjäl. Men det skedde ju inte. Sen kom radion och då var det skivindustrin som sa att nej, så fort folk har lyssnat på musik på radio kommer de inte köpa våra skivor. Men det löste sig rätt bra ändå. På 70-talet kom hemvideobandspelaren. Då försökte Disney och resten av filmindustrin att förbjuda videobandspelaren genom rättsfall. Och idag har vi internet.
missen som skivindustrin har gjort idag tror jag är att om de hade hakat på det här för några år sedan innan det blev så stort, då hade de kanske kunnat göra en vettig affärsidé. Idag har de missat tåget, men det tycker jag inte gör någonting, för nu kommer de kanske att dö ut, vilket lämnar plats för mer pengar åt musikerna och mindre åt företag. Folk vill ju ha musiker och musik. Mm. Skivbolag är inte intressanta för vanligt folk. Folk vill alltid ha musik och folk vill alltid ha musiker. Mm. Så på något sätt så måste vi se över alternativ för oss som håller på med musik. Är det inte bara bra som de här säger att ni försvinner, ni har ingen funktion att fylla? Det finns ingen egenändamål för egen nytta för skivbolagen att finnas, inte det. Jag tror att det finns väldigt många artister och musiker som inte har, åtminstone hade råd att spela in själva. Och det är ju så att artisterna kommer till skivbolagen och ber att få ett förskott så de ska kunna leva. Och eftersom det inte finns några löner som dischas ut av staten så gör skivbolagen det. Naturligtvis i ett vinstsyfte så småningom. Jag håller med om att den nya distributionsmetoden är fantastisk. Alltså. Jag håller med också om att skivbolagen borde ha sett om sitt hus långt tidigare och gjort någonting åt det. Är det för sent nu då? Kommer vi se en skivindustri som går omkull? Nej, det tror jag inte. Jag tror att det kommer att dyka upp nya bolag. Så kanske de inte heter skivbolag, de kanske heter någonting annat. Det kommer ju en ny lag här förmodligen till våren som innebär då att det ska bli olagligt att ladda ner musik om man inte har upphovsmannens tillstånd. Vad kommer den att få för konsekvenser om det går igenom, Rasmus? Jag tror inte det kommer ha några jättestora konsekvenser. Ja, då blir det olagligt. Ja, men jag tror inte det kommer betyda så mycket. Kommer de inte att jag tror att folk kommer fortsätta då? Ändå. Nej, det tror jag faktiskt inte. Det har väl dessutom sagts från regeringsnivå att det inte är enskilda. Men varför låta det stanna vid att ta musik från folk som har gjort det? Varför inte gå in på Åhléns och ta mat eller mjölk eller någonting annat? Men Hasse och Anna, ni är jätteroliga här. Om jag har en bil och du tar den av mig, då har inte jag kvar den bilen, okej? Okay? Men om jag har en MP3-fil och du kopierar den av mig, så har jag kvar den. Nej, men alltså är det något helt annat. Som ligger på nätet. Men jag tänkte kolla, säger det här också med att skivbolagsindustrin tjänar pengar. Men vilka är det som tjänar pengar på pirathandel? Jo, det har visat sig att det finns stora kriminella nätverk som finansierar försäljning av piratkopier för att sen finansiera i sin tur narkotika och terrorism. Man, du pratar om något helt annat. Dels EU-kommissionen tar ju upp det i sitt... Ja. Visst, det är jättehemskt, Anna. Jättehemskt. Men om där, man ser att det är Rasmus, nu låter vi Anna tala värdet. Det finns en enorm handel idag med piratkopier där kinesiska maffian och ryska maffian ligger bakom. Och är det bättre i sådana fall att handeln och pengarna från piratkopier går till att finansiera narkotikahandel och terrorism än till skivbolag? Vad säger du? Men då är det ju jättebra att det finns fildelningsnätverk där ingen ens behöver betala och ingen maffia kan tjäna några pengar. Jag tycker också att det är bra att kunna ladda ner musik från nätet, men då ska man också kunna betala för det. Har man sen ett annat syfte, det vill säga att man tycker att musik, det är man tycker att sin låt ska vara ett möte mellan människor, ja fine, alltså det är ingenting som hindrar dig från idag i sådana fall att sprida din musik gratis men, på nätet. Jag tänker så här att nu har människor fått smak för det här. Folk har insett att vi behöver faktiskt inte betala för musik, och skivbolagen och staten kan sätta upp hur mycket hinder de vill. Folk har fått smak för det här och kommer att fortsätta. De kommer att kunna kringgå allt det här. Och för mig som musiker så är faktiskt det viktigaste att så många som möjligt får höra min musik. Får jag fråga? Men då är det någon annan som betalar för din musik. Det är någon annan som betalar för det. Hasse och Dennis, jag vill fråga er som då har lång erfarenhet av musikbranschen. Vad blir det för musik vi får då? Får vi samma kvalitet på musiken om skivindustrin får sämre möjligheter? Vad säger du, Hasse? Jag tror att konkurrens är väldigt viktigt. Jag tror att för att ha en bra konkurrens så måste det finnas, föras in pengar i systemet. För att musiker och artister ska kunna jobba för att kunna utvecklas. Om man tar bort den möjligheten att folk tjänar pengar rättmätigt på det de gör, så kommer konkurrensen att minska och det kommer att uttunnas. Det är jag helt övertygad om. Och jag tror att om vi omfördelar de här pengarna till unga aspirerande musiker som får tid att repa, tid att utvecklas före skivbolagen plockar upp dem och säger åt dem så här: nu måste du göra en hitskiva, annars droppar vi dig och du får inte göra några mer skivor. Men det finns så tycker jag att det kommer att komma fantastisk musik. Alla de här tonåringarna som nu laddar ner all den här musiken som finns kommer att kunna göra fantastiska grejer, tror jag. Min dam och mina herrar, tack så mycket för denna spännande diskussion. Det händer säkert mycket saker innan detta lagförslag träder i kraft här på vårkanten. Vi går vidare i debatt. Desperata frihetskämpar eller massmördare.